Hej alla. Välkomna hit till Arkitektur- och Designcentrum. Jag heter Sandra Nolgren. Jag jobbar här som programansvarig. Och jag gissar att det kanske är en hel del personer som inte har varit här tidigare. Och då kanske ni undrar vad det här är som är bakom mig. Allt det här färgglada. Det är en utställning som heter Blockholm. Som vi har bjudit in alla att skapa det nya Stockholm i ett dataspel som heter Minecraft. Så här skulle Stockholm kunna se ut om vem som helst fick bestämma. Vi får väl se om vi kommer se några såna här förslag från arkitekterna. Det är nämligen bostaden som är i fokus för kvällens samtal. Arkdes Talks, bostaden, nu löser vi bostadskrisen, har vi lite kaxigt kallat den här seminariet. Och det är ju inte så att vi tror att det här är gjort i en handvändning. Men med den här rubriken så vill vi lite... Jag vill liksom hylla dem som vill vara en del av att lösa det här. Och vi tänker att man för en gångs skull, för en kväll, kanske bara kan fokusera på det som faktiskt görs som är positivt. Och vår förhoppning är att när ni går härifrån ikväll, att ni kanske ska känna att det kanske inte är helt omöjligt. Det kanske faktiskt går att göra någonting här. Jag vill med dessa ord välkomna kvällens moderator upp på scenen. Välkommen Judith Kiros, som är skribent och skriver bland annat Supervalbloggen för Nöjesguiden. Tack så mycket. Varsågod. Tack. Vad kul att det är så många här ikväll. Det är jätteroligt att se. Jag tänkte att vi är ganska begränsat med tid och väldigt mycket att ta sig igenom. Så jag skulle vilja presentera den första gästen redan nu. Och då vill jag välkomna upp Ola Andersson som är arkitekt och författare. Hej. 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 Skaka hand också. Ja. Jag har ju fått... äran, skulle man kunna säga, att börja läsa lite i din bok Hitta hem, som kommer ut den 2 juni. Och jag skulle vilja tacka väldigt mycket för någon som jag som inte är jätteinsatt i de här frågorna så är den väldigt lättbegriplig och väldigt intressant. Det är ju det som var poängen med den, just att många lider av bostadsbristen på olika sätt och det har inte funnits, tycker jag, någon riktigt bra bok att gå till där man kan liksom som förklarar varför det är bostadsbrist. Mm. Så att det har varit vår ambition att göra en sån bok. Gud vad bra, men då har ni lyckats. Det är väldigt roligt att höra. Det är väldigt kul. Ja. Men jag tänkte om vi plockar upp lite på boken. Vad kommer du fram till är orsakerna, kanske 3 eller 4 av de främsta orsakerna till bostadssituationen som den ser ut nu? Man kan säga så här att om man ska bygga ett hus i Sverige, då behöver man en detaljplan som säger att man får bygga på en viss plats. Om man inte har det och om man inte har någon mark att bygga på så kan man inte bygga. Så att det som behövs är ju att man behöver en detaljplan och man behöver mark att bygga på. Och i Stockholm, framförallt då är det centralt i Stockholm, i Solna, Sundbyberg och Stockholm, så är det ju så att kommunen äger nästan all mark som är obebyggd, som man kan bygga på. Och kommunen har ju dessutom monopol på att göra detaljplaner. Det är ingen annan som får ta fram dem. Och om kommunen då inte tar fram detaljplaner i tillräcklig omfattning och inte säljer tillräckligt mycket mark, då blir inga hus byggda. Så att i grund och botten så är det ju ett kommunalpolitiskt problem. Det är ju inte så att det är brist på folk som vill bygga hus och det är inte brist på folk som vill ha lägenheter och det finns egentligen ingen brist på betalningsvilja heller. Utan det som saknas är ju byggrätter som vi säger i branschen. Jag förstår. Men det som är positivt med boken, tyckte jag i alla fall, är att hälften är orsaker till problemen och sen är hälften lösningar på problemen. Så skulle du kunna ringa in lite av lösningarna du kommer fram till också? Ja, så lösningen är ju att... Eller man kan säga så här. Så länge inte kommunerna i Stockholm börjar göra fler detaljplaner för fler bostäder och sälja mer mark att bygga på, så spelar det ingen roll vad någon annan gör eller vilka andra åtgärder
man tar till. Mm. Det kommer ändå inte att bli fler bostäder. Så att en förutsättning för att man ska kunna lösa bostadsbristen är att kommunerna tar fram detaljplaner i högre takt och att de säljer mark som byggherrarna då kan bygga på. Så du menar att det huvudsakliga ansvaret ligger hos kommunerna just nu? Ja, precis. Och kommunen är ju, det är ju vi. Mm. Vi är stockholmare och vi som bor i länets 22 kommuner. Det är ju, vi röstar i valen, det är våra politiker. Och för att man ska kunna lösa problemet så krävs att vi engagerar oss i de här frågorna och kräver vår rättighet till bostäder. För det är ju faktiskt en rättighet. Det står i grundlagen att det allmänna, alltså stat och kommun och landsting, ska trygga den enskildes rätt till en bostad. Så det är inte så att bostaden är en handelsvara, utan det står i grundlagen att bostaden är en social rättighet. Mm, ja, men det stämmer ju absolut. Jag tänkte på en annan sak jag läste i boken som jag... Ja, men som sagt, jag är inte jätteinsatt i det här ämnet, men jag är väldigt intresserad. Och det var någonting om täthet, om att det skulle kunna vara en arkitektonisk lösning på bostadskrisen eller bostadsbristen i alla fall. Kan du förklara lite kring det och för- och nackdelar kanske? Man säger så här, att om man tar en bebyggelse i Stockholms innerstad, ta antingen liksom lite äldre på Östermalm eller lite yngre på Kungsklippan till exempel, så är det ungefär för varje kvadratmeter mark så finns det 2,5 kvadratmeter bostadsyta. Så att om man bygger 100 kvadratmeter mark så får man 250 kvadratmeter bostad. Och om man tar till exempel då istället Enskede, liksom trädgårdsstaden där finns det en kvarts kvadratmeter bostadsyta per kvadratmeter mark. Och det gör det att om man ska bygga de här bostäderna som vi behöver trädgårdsstad, då tar det väldigt stor plats. Om man ska bygga de här bostäderna som vi behöver som en tätstad, då går det bara åt tiondelen så mycket mark. Och det är ju liksom en grundläggande fördel att man utnyttjar marken mer effektivt och behöver inte ta lika mycket markanspråk för bebyggelse. Mm. Sen finns det ju andra fördelar med det också. Och det är ju det att om man bor tätt ihop så kan man ha en välfungerande kollektivtrafik. SL måste ju också ha, de kan liksom inte ha busslinjer där om det är för få trafikanter, och om folk bor tätt så blir det lättare att för SL att konkurrera med privatbilismen. Det blir lättare att om man bor i flerbostadshus så behöver man mindre energi per boende, för att man har bara, istället för 4 väggar och tak så har man, delar man väggar med andra. Och det finns en massa sådana fördelar som gör att det är väldigt fördelaktigt att bygga tätt. Och det finns inga nackdelar med det här? Alltså det är klart att alla vill ju inte bo på det sättet. Mm. Det finns ju de som föredrar att, som inte vill att ens grannens golv ska vara ditt tak. Och jag vill säga, idag så har ju de ändå lite större möjligheter att få sina önskemål tillgodosedda. För att det finns ju, man kan, om man vill bo i där det är glest, då har man ingenting mot att bo längre ut, och man räknar med att skaffa bil och har liksom den livsstilen. Och men för de som vill bo i en tät stadsmiljö, då är det ju svårare, för där är det ju, det är mycket större efterfrågan på bostäder i tät stadsmiljö jämfört med efterfrågan. Vilket gör att bostäder i Stockholms innerstad är väldigt, väldigt dyra. Och det beror ju på att det är en brist. Det finns för få bostäder där man kan bo på det sättet. Och då slåss vi om de få bostäder som finns. Och hur slåss vi med varandra? Jo, vi bjuder över varandra när vi ska köpa bostadsrätter.
Och kön till hyresrätter är lång. Så tricket är alltså att göra hela staden till en innerstad? Alltså i alla fall skapa så mycket innerstad så att alla som vill bo på det sättet får rätt att göra det. Mm. Förra veckan så hörde jag första borgmästaren i Hamburg som pratade om det de håller på med i Hamburg. Och så sa han så här, ja, den genomsnittliga tysken tjänar så här många euro per år. Alla de ska kunna bo i stan. Det är en rättighet att bo i stan. Och det önskar man ju att våra politiker tyckte också. Men varför tycker de inte så då? Ja, alltså, man kan väl säga så här att det finns en för detta chef på Boverket som har myntat det här tyckt att, så att på 60-70-talet då hade vi ett miljonprogram. Nu har vi ett miljonärsprogram. För att få en bostad snabbt i Stockholm så måste man ju ha minst en miljon. Då kan man få en liten lägenhet ganska långt ut. Men har man inte en miljon eller kan låna en miljon, ja, då får man ställa sig i bostadskön och då tar det väl i dagens läge ungefär 6, 7, 8 år att få en bostad. Så att vi får en bostad, vi får en stad som är till för miljonärer. Mm. Ganska långt ifrån det här idealet som borgmästaren i Hamburg. Ja, det är ju väldigt långt ifrån det, kan man ju säga. Kan jag säga som någon som har kämpat med att få bostad ganska länge. Mm. Ja, men vad intressant. Men jag tänkte att vår nästa gäst har gjort väldigt mycket själv för att lyfta den här frågan. Så det kanske kan vara lämpligt att ta upp henne på scen i och med det. Då vill jag jättegärna bjuda upp Wanda Kär som är engagerad i Jag vill ha bostad.nu och projektledare för Snabba hus som jobbar aktivistiskt med bostadsfrågan. Ja, välkommen upp. Hej. Hej, hej. Hej. Jag måste bara tillägga, det är inte jag själv. Nu, det här är, jag är ju, det är ju en jättestor organisation med jättemånga. Ja. Så jag är ju bara en liten en plutt. Del av ett större nätverk. Precis. Ja, men vad kul. Då hade ju då Ola pratat om kommunen som huvudansvarig i den här frågan just nu. Och ni har ju, så vitt jag förstår, kämpat väldigt mycket med att bedriva bostadsfrågan. Jag vill ha bostad.nu startades upp 2001, eller hur? Mm. Så det är länge sedan. Det är länge sedan. Kan du säga någonting om hur det gått? Alltså, ja, det har ju varit en väldigt brant uppförsbacke. Framförallt från början att försöka få folk att förstå hur illa det har varit. Och att man sitter och diskuterar bostadsbristen så här, det är ju någonting ganska nytt. Det är ju bara de senaste åren. 2001 så var det ju fortfarande liksom någon slags... man såg det som ett övergående problem, alltså på bostadsbristen bland unga, och man såg det bara som någonting som att det var unga människor som var så bortskämda och bara ville bo i stan, att det var bara någonting som skulle lösa sig av sig själv typ. Mm. Vad har ni fått för respons av politiker då och nu? Ganska att frågan har uppmärksammats mer, att vi sitter här nu och så. Alltså, ni ser på den här bilden här. Det här var ju redan från 2011. Det här var ju den förra bostadsministern. Jag vet inte om ni ser den där. Ska jag läsa? Ja, läs igen. Jag och min, han då, han får en fråga hur man löser bostadsbristen. Och det här är Mats Odell och han svarar: jag och min fru har köpt varsin lägenhet till våra barn. Det kan alla föräldrar göra. Våra barn är mycket nöjda. Och det är kul för Mats Odells barn, men... Och det var 2011? Ja, alltså det har ju förändrats lite, men mycket... vår organisation, vi tycker ju att mycket av den kanske politik som har förts, alltså bostadspolitik, det har gynnat väldigt mycket de som redan liksom är i bostadsmarknaden redan, som redan har en bostad, alltså andrahandsuthyrningen, lagen om den och sådär. Vi skulle hellre vilja se mer politik som är för oss som står utanför, som inte kan ta oss in. Mm. Och det har i alla fall gått bättre, så vitt jag kan förstå.
Alltså det går ju bättre. Vi har ju fått igenom vissa projekt. Mm. Så vi har ju Bo bra på yngre dagar, som vi kallar det. Det är att man kan söka pengar nu från Boverket för att göra lite mer experimentella byggnader. Och, ja, man kan få innovativa idéer som ska lösa bostadsbristen. Och vi har ju fått bättre kontakt, så att säga, ska jag säga. Men för nu börjar ju bostadsbristen inte bara beröra unga, utan nu börjar det bli verkligt, ett verkligt samhällsproblem som liksom hotar landets utveckling, ekonomi. Så då börjar man ju prata om det på ett annat sätt. Ja, och även som Ola påpekade, att det står i grundlagen att alla har rätt till bostad. Ja, det är ju tyvärr någonting som inte talas om så ofta. Det enda man brukar prata om när man pratar om bostadsbrist är att man jämför med bilen. Mm. Alltså, hur ofta har man inte hört det, att man börjar jämföra bil, alltså industrin, med bostadsindustrin i princip. Mm. Och ett hus, en bostad, det är någonting som ska stå i flera hundra år. En bil, jag vet inte hur länge den ska hålla. Jag har ingen körkort. Mm. Kan du berätta år, lite kring... Nej, Ola, du vill hoppa in, eller? En bil är ju värd ungefär 10% av det man köper den för när den är ny efter 10 år. Om man köpte bostäder på samma sätt så skulle man ju göra väldigt dåliga affärer. Jag menar, bostäder är någonting helt... Alltså, eller byggnader överhuvudtaget. Fastigheter är ju någonting som... egentligen har väldigt lite gemensamt med varor som man tillverkar i en fabrik. Du håller med om det? Ja, absolut. Ja. Det är ju en rättighet. Alltså det är ju en... ja, man kan ju liksom inte fungera som en medborgare i samhället om man tar en bostad. Det blir väldigt svårt när man ska hålla på och liksom jaga det hela tiden. Och det är ju inte bara liksom ungdomar längre, utan det är ju faktiskt unga vuxna som är... våra medlemmar är ju mellan 18 och 35 år. Mm. Så man hinner ju liksom... man kan ju inte börja leva sitt vuxna liv för att man saknar bostad. Det var spännande. Men jag är på fritiden. Jag är aktivistiskt engagerad. Så jag blev ju jätteintresserad av jagvillhabostad.nu och hur ni arbetar. Kan du berätta lite om hur det går till? Mm. Alltså vi, det är framförallt då, som sagt, det är ju en ideell organisation. De flesta, det är ju lokalavdelningar som vi har runt om i Sverige. Tyvärr, brukar vi säga, för det poppar upp fler och fler. Alltså vårt mål är ju på något sätt att slippa finnas. Och vi har två anställda, och det är jag och en tjej som heter Irma. Och vi jobbar på massa olika sätt, på alla möjliga vis. Dels försöker vi dra igång byggprojekt, vi försöker påverka politiker, vi försöker informera om hur läget ser ut. För att det finns en väldigt skev bild av liksom vilka unga vuxna människor är och vad typ av bostad man vill ha. Liksom det dyker upp ganska konstiga förslag väldigt ofta. Bostadsvrålet, som ni kan se där, det är någonting som hölls för 2 veckor sedan på Tensta konsthall, där även Ola var och pratade. Där försökte vi dra ihop och visa på att bostaden faktiskt är lite mer än alltså, det här berör liksom alla grupper i samhället. Så då försökte vi koppla ihop så många olika organisationer som möjligt som jobbar med det här. Så det var allt ifrån jagvillhabostad.nu, det var massa små autonoma nätverk till jättestora organisationer som PRO som var där och pratade. Sveriges arkitekter, och som försöker liksom på något sätt samla sig under det här bostadsförhållet som vi... så man kan göra på massa olika sätt. Så bostadsförhållet var ungefär som en 2 dagar lång workshop och föreläsning? Ja. Eller? Ja, det var lite blandat. Det var olika typer av samtal. Det var möjlighet för olika nätverk från hela Sverige att träffas och berätta hur de har gjort eller hur de engagerar sig. Det fanns workshops, det fanns kunskapsutbyte. Och så får vi se liksom lite vad nästa steg blir. Okej, för att jag tänker att det som är så viktigt när man organiserar sig aktivistiskt är just att kunna knyta an till varandra och sen driva en fråga tillsammans med någon liksom delad kärna. Hur går det att driva bostadsfrågan aktivistiskt? Alltså det går ju väldigt bra. Vi sitter ju här nu på något sätt, en liten organisation som jag vill ha bostad.nu. Vi försöker ju skriva och påverka på alla sätt vi kan. Liksom. Och framförallt det som vi har gjort är att bygga till exempel ett fysiskt hus som man kan bo i, som finns i Huddinge, som heter Vilbo. Och där försöker vi visa att det går faktiskt att driva igenom andra typer av byggprocesser än de vi vanligtvis ser och hör om. Så det går att göra jättemycket, och vi hoppas på en stor demonstration också innan valet. Okej, ja, men det får ni utlysa i förtid så att man hinner lyfta den frågan. Mm. Tror du att frågan kommer att bli viktig i valrörelsen? Alltså jag hoppas det. Det var typ, alltså vi hoppas ju på att det ska bli topp 5. Jag läste någon mätning, jag tror att det var Hyresgästföreningen som sa att det var topp
alltså den kanske var på plats 8 eller 10. Mm. Så jag hoppas ju att det liksom börjar lyftas. Framförallt när den bostadspolitik som har bedrivits de senaste åren har varit så fokuserad på liksom byggpolitik. Alltså man har inte... Man pratar inte om bostaden just som en rättighet. Man pratar inte om, man bedriver liksom inte en social bostadspolitik, utan det handlar mer om tekniska, praktiska lösningar. Mm. Till exempel då, ja. Man pratar om kvadratmeter hit och dit, utan man för inte en politik som ska ge fler bostäder. Ja, precis. Ola, du vill säga någonting? Ja, men det man ska tänka på är också att det är en kommunalpolitisk fråga. Och jag tycker att en viktig sak där är att tänka på att man, när man röstar i höst, då röstar man i 3 olika val. Liksom kommun, landsting och riksdag. Och oavsett vad man röstar på i riksdagsvalet, så tycker jag att man ska ta reda på vad kommunalpolitikerna i din kommun har för bostadspolitik. Därför att det är de som avgör det. Staten har egentligen inte så väldigt mycket påverkan. Men de som helt och hållet har greppet om det här i de flesta kommuner, det är ju kommunalpolitikerna. Ja, men staten kan ju ändå ge väldigt tydliga direktiv. Alltså, det har ju varit liksom just kring bostadsförsörjningslagen till exempel, som kommunerna inte så ofta följer. Nej, och man kunde ju tycka att staten skulle kunna säga åt kommunerna att de får följa grundlagen. Ja, det tycker man till att börja där. Är rimligt. Det får man hoppas på inför valrörelsen kanske. Verkligen. Men när jag presenterade dig när du skulle upp på scenen sa jag att du var projektledare för Snabba hus. Mm. Vad är det för någonting? Och hur arbetar ni kring det? Det var ett projekt som började redan 2008. Och vi gjorde en utredning i organisationen och vi försökte se hur kan vi få fram bostäder som unga efterfrågar snabbare. Det tar så himla, himla lång tid och det blir bara värre och värre och värre. Och då började vi titta på massa olika typer av lösningar och då kom vi fram till att vi såg att liksom själva byggprocessen är så himla komplex. Alltså från det att man har en idé till ett färdigt hus är det så här 42 steg. Och det tar väldigt lång tid. I Stockholms stad så tar det i snitt ungefär 8-10 år. Från det att man, alltså huset står färdigt. Så vi ville utnyttja den tiden. Alltså det är en lucka på något sätt. Så vi ville utnyttja den tiden och marken. Dubbelutnyttja kan man väl säga. Med att bygga tidsbegränsade bygglov. Hus som kan flyttas med mobila. Men som inte ser ut som de som man kanske är van vid att se när man pratar om tidsbegränsade bygglov och så där, utan ta fram en ny typ. Och det här är inget unikt, det har gjorts på många ställen i Europa och så, men just i Sverige har vi ingen sån lösning som är anpassad efter våra byggregler som vi har här. Så det är jag projektledare för nu och vi håller på att jobba mycket med medlemmar och fokusgrupper för att verkligen så här kvalitetssäkra att det blir en bostad som unga vill ha. För att ibland när man pratar med byggherrar eller arkitekter så finns det mycket så här föreställningar typ att unga gillar Apple. Det kan vara en iPad de bor i. Eller de lagar inte mat. Vi kan ta bort köket. Eller behöver vi verkligen ha det tillgängligt? Liksom. Så att det finns, vi vill verkligen kvalitetssäkra. Så vi jobbar med fokusgrupper och undersöker hur en sån här bostad kan se ut. Och vi har ett samarbete med ett kommunalt bolag som heter... Här ser ni en bild då. På hur det är lite tanken att det ska fungera. Att det ska vara som ett lager till liksom Stockholms stads planering. Så att det ska inte ersätta några permanenta bostäder. Utan det ska mer flyttas runt medan stan växer och byggs. Till exempel när man bygger norra Djurgårdsstaden. Att man kan kanske ha bostäder som flyttar runt i de här olika etapperna medan det byggs. Och det är med Svenska Bostäder vi har ett samarbete nu som ska ta fram och bygga det här. Och vi hoppas på att få ett resultat snart. Det låter jättespännande. Jag tänker att det är att jag lika gärna kan bjuda in nästa gäst på scenen då. Ja, som också jobbar med, tänker jag, snabba bostäder och låga priser. Andreas Martin Löf, arkitekt, som jobbar på byggföretaget och för byggföretaget Junior Living, som jag förstår det grundades av 3 tonårspappor. Hej. Jag har hört att Junior Living grundades av 3 tonårspappor vars barn inte hade någonstans att bo. Det stämmer. Det stämmer. Och
Tyvärr kunde en av tonårspapporna inte komma ikväll, så jag har blivit spokesman för hela Junior Living. Jag heter Andreas och har ett arkitektkontor. Och sen så jobbar jag då bland annat med de här tre tonårspapporna. Mm. Vill du berätta lite om hur företaget startades upp? För att det lät så intressant. Och det var ett sånt tydligt exempel på så här, saker man kan göra själv. Jag tror de kom till mig och sa att vi är så frustrerade. Vi alla pappor i åldern då barnen ska flytta ut. Och då var vi inte bara i Stockholm utan också Uppsala. Och de kunde inte hitta någonstans för sina barn att bo. Och de fick känslan av just att alla skyllde på kommunerna. Och det ligger säkert jättemycket i det. Men också det här att alla skyller på alla och ingen gör något. Så då tänkte de, eftersom den ena pappan kunde ekonomi och den andra pappan hade en plåtfabrik och den tredje pappan hade jobbat i byggbranschen tidigare, att nu gör vi någonting. Och sen så hade de en idé, satt de hemma och staplade tändsticksaskar. Och sen så kom de till mig och jag visste inte om jag skulle ta det på allvar eller för det kändes lite grann som arkitekt med arkitekturhistorien i bagaget, så kanske man har sett den typen av lösningar förut. Men jag tyckte det var intressant, för de hade en sån energi. Så jag kände att jag ville ge det en chans då. Vad kul! Mm. Och ja, det är jätteroligt. Och sen så började vi helt enkelt lite försiktigt. Och de hade en väldigt tydlig idé om hur det här skulle gå till. Och vilka material de skulle använda. Men det huset som jag fick se då först, som de hade haft lite hjälp av en konstruktör att ta fram, det var faktiskt det såg ut lite grann som en sån här Shurgard self-storage. Och då kände jag just det här att, vänta nu, här behövs det en arkitekt. Och det är väldigt, väldigt viktigt att man, när man bygger bostäder, att man försöker göra med någon sorts värdighet och att med någon sorts känsla för kvalitet. Och det var väl lite grann därför de kom till mig. Och den här bilden som ni ser här då, det var vår allra första idéskiss till vad det där kunde vara. Jag kan berätta lite kort om vad det är. Det är en modul, ungefär som en tändsticksask, med där man har ersatt fronten på tändsticksasken med ett glasparti med en liten balkong då. Och sen så är det en vägg som har ett kök och förvaring och också döljer hela lägenhetens lilla mini-FTX-system, vilket gör att man kan reducera all gemensam ventilation i hela kåken då och bara ha, så varje lägenhet är så att säga självförsörjande. Sen längst bak i lägenheten finns det ett litet hål för avloppet och det är liksom enda kopplingspunkten ihop med elskåpet för att få det där att fungera. Så började det. Och sen så dröjde det. Sen gick vi på mycket möten. Bland annat i Stockholms kommun. Och de sa, nej men vi har ingenting. Ni får gå ut och leta och komma med förslag. Och jag bara kände, vad ska jag åka ut och åka runt i någon bil och titta på lämpliga skogsbackar? Alltså det kändes som ett helt evighetsprojekt liksom. Och sen så fick vi höra att de skulle sälja mark i Knivsta. Och de trodde på oss. Så det dröjde ungefär ett år så hade vi en tomt. Och då kändes det, då blev det mer handfast. Och sen har det då tagit ett år, ungefär till. Och nu har vi vårt första hus uppe i Knivsta då. Det har ju gått väldigt snabbt, låter det som. Var det verkligen så enkelt? Jättemycket arbete. Väldigt mycket arbete. Men väldigt roligt. Och jag tänkte visa här lite bilder. Här är då... Sen hade vi problem med kostnaden för modulen. Så att i vintras så startade vi en fabrik som var igång efter 6 veckor eller något, så hade vi fått igång produktionen. De är man och Janne är riktiga doers. Och det här, den ligger i Kungsör och just nu producerar den en sån här modul om dagen. Och efter sommaren så höjer vi upp tempo till 2 moduler om dagen. Så det ena är bilden på en färdig modul som kommer ut i fabriken där och det andra är bilder från den stommen som vi har och från en betongfabrik som också ligger i Kungsör. Kan vi ta nästa bild kanske? Och här ser ni då hur de kommer.
modulerna på bygget. Och det första huset reste vi på. Det tog 2 veckor att lägga dit modulerna och jag tror vi jobbade i 6 veckor och sen så var det inflyttningsklart då. Och här ser ni det första huset där det nu bor folk. Och det här, vi göt alltså plattan då i januari eller något sånt och sen så tog det 2 veckor att sätta dit. På 2 veckor så kom hela huset upp i marken så där. Sen har vi arbetat med efterbearbetning. Och som ni ser så blir det väldigt, det blir repetitivt, man kan ha olika åsikter om det. Men det är samtidigt någon sorts skärpa i det och väldigt mycket glas faktiskt. Och en väldig effekt då i fasaden med att de här modulerna sticker ut lite grann utanför stommen. Ungefär som vinflaskor i ett vinställe eller något sånt. Och nästa bild så kontrasteras det av en lite mer abstrakt fasad på baksidan då, som är av en ganska enkel plast men som jag ändå har lagt ner mycket kärlek och omsorg kring att få ja, just det att man ska känna sig välkommen här. Vi har också en specialritad trädor och en lampa precis vid entrén som är, här är lite bilder från de ganska råa trapphusen. Och sen så tror jag sista bilden, här ser man den här specialritade lampan som några kompisar till mig nere i Småland har gjort. Och sen ser man lite känslan när man är bakom den här plasten då, så ibland så kommer det öppningar och man ser den här vackra naturen utanför Knivsta. Så det är inte så mycket mer än så, men det är ett hus som har kommit upp väldigt fort. Och det som de sa, vi ska bygga någonting och vi klarar av det, vi kan göra någonting. Och det lyckades vi med då. Och sen så har vi vunnit en markanvisning i Uppsala om 200 stycken och så har vi på ritbordet över 500 stycken i runt om Stockholm. Och så att det här bolaget har växt och på 2 år så har vi kommit igång och nu är det full fart kan man säga. Ja, det är det ju verkligen. Mm. Jag blir otroligt inspirerad av hur snabbt det verkar gått alltihop och hur snyggt resultatet blev. Tack, tack. Varsågod. Så om jag förstår det rätt så pressade ni ner priserna genom att helt enkelt börja producera modulerna själva? Ja, för att vi ville först göra dem på en fabrik som gör sånt här och så. Men till slut så gjorde vi egen produktion då för att kapa priserna ännu mer i Kungsör. Så att det är en fabrik som Junior Living äger då. Och ja, man kapar ju kostnader genom att upprepa modulen, det är ju så. Samtidigt så gör vi hela tiden områdena olika och det är absolut inte lösningen. Jag skulle inte vilja att det här huset upprepades överallt i Sverige, men ett hus där och ett hus där gör ändå. Det har pratats mycket, jag tror det byggdes 19 studentlägenheter i Stockholm eller något förra året. Jag hörde någon sån här galen siffra och nu bygger vi i alla fall så att vi kan prata om liksom 100 där och 200 där och det känns ändå som att det blir någon typ av bidrag. Och det går väldigt fort. Ja, det är ju absolut. Okej, vad spännande. Vi har en till person här ikväll som också fokuserar på att bygga väldigt snabbt och billigt. Och det är Kristina Silverhjelm från Okidoki arkitekter. Hej. Hej. Tack så mycket Andreas förresten. Inser att det blir så himla att bara ta på en och sen så kastar jag ut det nästa. Det är inte meningen. Men som jag förstått det är Okidoki inte bara ett arkitektkontor utan ni jobbar även med någonting som heter Archileaks som vi kommer att prata om lite senare. Men ni har alltså vunnit en tävling. Eller hur? När man skulle bygga en etta för under 3000 kronor i månaden. Ja, egentligen var det väl så att det var en markanvisningstävling som Göteborgs stad utlyste. Och kommunen satte ett tak för hyran. Så att hyran fick inte överstiga 1400 kronor per kvadratmeter och år. Och då lyckades vi rita en etta som, med en hyra på under 3000 kronor. Per månad. Hur lyckades ni med det? Ja, så här gick det till nämligen.
Nu ska jag berätta om Guldminsgatan som är vårt projekt i Högsbo i Göteborg. Och vårt förslag i tävlingen hette Wouldn't it be nice? Fyndigt. Ja. Men vår lösning för att klara det här att få ner kostnaderna tar utgångspunkt i två saker. Och det ena är att vi arbetar med industriellt producerade volymelement i trä där rummen byggs färdiga på fabrik. Och det här förkortar byggtiden och förbilligar produktionen utan att vi kompromissar med kvaliteten. Och den andra utgångspunkten är att vi har ritat yteffektiva lägenheter. Skulle man kunna likna det lite vid det Andreas pratade om innan med modulerna som byggs klart på fabrik och sen absolut sätts ihop? Ja. Om ni tittar på bilden här så ser ni några exempel på lägenheterna som vi har med. Och där ser ni den här ettan på 26 kvadratmeter som är en väldigt yteffektiv liten bostad. Men den har dagsljus från två håll och den är rik på rumsligheter. Och alla lägenheterna har en social sida mot entrébalkongen med kök och en privat sida åt andra hållet, och det gör ju att man aldrig behöver sova mot entrébalkongen. Och sen ser ni också två varianter av en tvårumslägenhet och den är på 49 kvadratmeter. Och då kan man se att den ena bostaden har ett öppet samband mellan kök och samvaro. Och ett smart sovrum som funkar både för enkelsäng och dubbelsäng. Och den andra lägenheten, eller den andra tvåan, är vår kompislägenhet som går att dela på lika villkor. Och den fungerar, vi tror att den skulle kunna fungera helt perfekt som en förstagångsbostad. Att få kompisar dela lika och så får de pengar över till annat. Och jag tror att sådana här lösningar kan man också försöka hitta för att hitta andra sätt att bo på, helt enkelt. Det är så intressant när jag hör er prata. Jag blir liksom, varför gör inte folk bara så här? Liksom, varför är inte det här ett sätt som, eller någonting som har satt i system? Ja, det är lite olika, men det som är speciellt med det här projektet är ju förutsättningarna egentligen. Och det här projektet kommer byggas av två privata fastighetsägare som aldrig tidigare har byggt. Och för att det ska vara möjligt så krävs det en del bra förutsättningar, helt enkelt. Och det första är att hyresfrågan tas på allvar och att kommunen använder sin makt och ställer krav för att se om marknaden kan bygga billigare. Och kommunen sätter tydliga villkor när de säljer marken. Och det här är någonting som fler kommuner skulle kunna göra. Och genom att göra det här så ger man också förutsättningar för nya aktörer som vi har sett i den här tävlingen, som kan komma med nya idéer. Om man öppnar marknaden istället för att, eller man öppnar marknaden för nya aktörer istället för att som vanligt lita på de stora byggbolagen. Ja. Okej. Ja, det verkar ju vara ett återkommande problem det där. Och vi verkar återkomma till kommunerna väldigt mycket. Jag skulle jättegärna vilja höra allihop prata om det senare tillsammans. Mm. Men jag tänker också på det här med att bygga snabbt och billigt. För det är något som Andreas plockade upp på också. Kan det finnas några problem med det? När bostadskrisen fungerar som en typ av motor då. Att man fokuserar på att bygga snabbt och billigt och sen så tappas andra saker bort. Absolut. Och riskerna som vi ser är att man gör om tidigare misstag. Att lösningen på bostadsbristen resulterar i dåliga stadsmiljöer. Och vi kan gå framåt i de här bilderna. Där ser ni en översiktsbild på vårt projekt. Vi kan titta vidare. Den bästa bilden var inte med. Vi kan titta på översiktsbilden på projektet där. Kommunen, de förväntade sig att de här billiga hyresrätterna skulle ge punkthus och lamellhus. Och
istället. Men de gjorde också en flexibel detaljplan som öppnade upp för andra stadsmönster. Och det kan man se ganska tydligt i den här bilden, att vi har jobbat med omslutna kvartersgårdar. Och de här alternativen som de visade i tävlingsprogrammet med punkthus och lameller visar ju tydligt hur den rådande planerarkulturen ser ut och vilka lösningar man ser för att klara bostadskrisen. Och vi tycker att man ser alldeles för många dåliga lösningar med enkelsidiga smålägenheter och byggnader som inte relaterar till sin omgivning och inte skapar bra stadsrum. Och vi tror att vi måste låta lösningen på bostadsbristen ge bra stadsmiljöer som skapar förutsättningar för social hållbarhet. Vi tror att lösningen ligger i att jobba med såna här omslutna gårdar. Eller en del av det i alla fall. Och sen vill jag också säga, precis som du pratade om lite tidigare, att det här projektet visar på en lösning hur man kan jobba och ta fram förslag för att lösa den här bostadskrisen vi står inför. Men vi behöver ju många fler, många olika typer av lösningar. Mångfald. Ja, men apropå mångfald, kan vi prata lite om Arkileaks? Absolut. Jag älskar namnet för det första. Ja. Och jag älskade idén när jag hörde den. Vill du berätta lite om det? Absolut. Arkileaks är en... Vi kan ta sista bilden egentligen. Arkileaks är en open source-baserad plattform som är gjord för att underlätta arbetet för oss arkitekter. Och på ett konkret plan så kan man säga att Arkileaks ger förutsättningar för arkitekter att tänka tillsammans, att sprida kunskap och samverka för att göra en bättre och starkare och större bransch. Och arkitektyrket är ju ett kreativt yrke, så därför tycker vi att den största delen av vår tid borde läggas på att få skapande uppgifter och inte på att hålla på och leta efter utspridd och svåråtkomlig information. Och vi tycker också att det är fullkomligt meningslöst att alla arkitektkontor sitter inne på sina svarta lådor fulla med branschdokumentation när vi egentligen istället skulle kunna dela på allt tråkigt material. Så vi tänker att vi arkitekter istället borde konkurrera med idéer och gestaltning istället för administration. Så det var därför vi startade Arkileaks. Jag kan berätta hur det fungerar också idag. Arkileaks består idag av fyra delar. Databasen där man kan ladda upp och ladda ner filer. Så finns det ett forum där man kan ställa frågor. Man kan få svar på sina frågor. Man kan svara. Man kan diskutera. Och så har vi den redaktionella delen. Där det publiceras aktuella artiklar och reportage. Och sen så har vi Arkipedian. Som alla kan bidra med att fylla i det här levande uppslagsverket. Och det här är liksom vårat sätt att göra... vårt sätt att försöka bidra till att göra branschen bättre. Men det handlar egentligen om att vi alla kan bidra tillsammans för att göra branschen bättre och för att vi kan nå bättre resultat. Och sedan starten för ungefär 2,5 år sedan så har Arkileaks haft över 150 000 unika besökare. Och vi snittar på ungefär 9 000 unika besökare varje månad. Det är en rolig jämförelse att vi har ungefär 8 000 verksamma arkitekter i Sverige idag. Så det är härligt. Jag tycker alltid att det är intressant när man så här,
kollektiviserar kunskap och delar med sig. Eftersom att när man arbetar tillsammans, exempelvis för att lösa ett problem eller liksom lyfta en fråga, så går det alltid så mycket bättre. Absolut. Så det var jättespännande att lyssna på. Mm. Ja, okej. Ja, jag ser att vi bara har ungefär en halvtimme kvar. Så då skulle jag jättegärna välkomna upp vår sista gäst för ikväll. Nathan Hammelberg, aktivist och anställd här på Arkitektur- och Designcentrum. Tack så mycket. Tack. Ja, jag har fått höra ett litet rykte om att Lina Thomsgård, som startade Rättviseförmedlingen, utsåg dig till bostadsminister i sin drömregering. Mm. Det är inte illa. Nej. Hur skulle du som drömbostadsminister lösa bostadskrisen? Alltså vi hade ett halvlångt samtal allmänt om Sverige idag och politiska problem. Så jag förstod faktiskt inte att det var någon sorts imaginär anställningsintervju. Och jag pratade väl om allting från barns rättigheter till segregation och sådär. Men sen så var det hon tyckte, ja men den här uppgiften är du vikt för. Som det redan sagt så är ju väldigt mycket bostadspolitiken sitter faktiskt inte på staten, eller det åligger inte staten annat än just i regeringsformen. Och jag tänker att Arkdes till exempel är så bra motvikt mot det faktum att Sveriges planeringen i Sverige, tvärt emot vad man kanske kan tro utifrån fördomar om Sverige, är bland den mest decentraliserade i hela Västeuropa. Just att staten är väldigt lite involverad i bostadspolitiken och på kommunnivå såklart. Och ja, det här är inte ett förslag från Arktis, men jag skulle personligen vilja se just att staten intervenerade mycket mer. Och det kan man väl göra både bra och dåligt. Och just bostadssituationen är ju extremt heterogen i Sverige, från kommun till kommun. Om man pratar om, jag tror att det är otroligt vanligt, och jag tänker att vi gör det nu indirekt, att vi pratar om Stockholm när vi ska prata om hela Sverige. Och då är det självklart att det är jätteolika i sig, Norrbotten mot Västra Götaland och så vidare. Men en sak som går att göra mycket bättre idag än det har gjorts någonsin tidigare, det är ju liksom att inventera, alltså kunskapsläget. Nu görs det redan på ett nästan överambitiöst sätt. Jag läste en artikel idag faktiskt i Access, som inte kan ses som någon jätteradikal alster, av Olle Westberg, som kanske kan framstå som radikal för att han är gamla Folkpartiet. Men han pratar just om att förut i det gamla Sverige på 70-talet så gjordes det liksom några få utredningar kring boendeutredning och bostadsfinansieringsutredning. Det gjordes några få liksom ganska centrala, och de var ju säkert, det fanns säkert massa brister med dem, men det var ändå så att det var lite så här runda bords upplägg på dem, och de flesta aktörer knöts till det liksom. Idag så har vi vår nuvarande bostadsminister Stefan Attefall, har på sina 3,5 år drygt beställt mer än 50 utredningar, men de är liksom ganska så här, det är så här skilda rum ofta. Och en sak som jag reflekterade över när jag tänkte på just den här utställningen, med risk för att romantisera vad barn håller på med online på datorer och så här, det är just att det är liksom både individuellt och kollektivt, eller snarare det är kollaborativt skapande. Så jag har väl ringt runt väldigt mycket till olika andra aktivister, men även så här PRO och så. Och jag tänker just att ni var ju precis inne nu på vad finns det för risker med snabbt byggande och sådär. Och jag ser väl att det största risken är att man ser byggande som att just bara bygga de här slutna rummen som är bostäderna. Och som du var inne på, att stadsrummet är lika stor delar. Och jag skulle lägga till det kanske också att alltså samhällsfunktioner,
kommunikationer, allting som skapas kring det och allting som man ska möjliggöra i ett bostadsområde. Det är väldigt viktigt att utan att bli så här superdetaljerad så måste staten ändå visa lite vad som krävs liksom, för att man ska... Jag vill å ena sidan så här, släppa på bromsen för bostadsföretagen. Alltså, nu ska ni gå loss, det vill säga upplåt mark. Det måste kommunerna göra. Omvänt ha tydliga krav så att inte det här spårar ur i att vi bygger in sociala problem och så vidare. Det är väl kortfattat. Vår eminenta programchef Sandra tog i för ungefär ett halvår sedan drygt. Presenterade för ett halvår sedan en jättebra filmfestival. Där var det en dokumentär som jag tycker alla ska se om de har chansen. Eller förlåt, det var 15 dokumentärer som jag tycker alla ska se. Men en, ett Prove It Ego Myth som handlar om ett bostadsområde i St. Louis som när det byggdes, om jag inte miss fel så var det 56 eller 57, så sågs det liksom som den amerikanska modernismens högpunkt. Och precis på samma sätt så sågs det 15 år senare som döden för amerikanska modernismen. Därför att man hade liksom tänkt på de här perfekta lägenheterna, tänkt noll kring vilket kulturliv ska finnas omkring, hur ska vi underhålla området och så vidare. Så att ja, jag vill ha mer helhetsgrepp och helhetsbild, och för det krävs det en lite annan inställning till hur man inhämtar kunskap. För att tar man så här äldreboende idag, det kan vara en plats man ska bo i 3 år av sitt liv, det kan vara en plats man ska bo 45 år av sitt liv. Det är så otroligt mycket mer heterogen livssituation vi har idag än säg sist vi gjorde upp om bostadspolitik på något allvarligt sätt i Sverige. Vill du utveckla lite det där du sa om just det kollaborativa eller det kollektiva? Jag tänker att det är ju ändå intressant att vi sitter i det här rummet som är uppbyggt av flera personer samtidigt, som alla fått drömma kring hur staden skulle kunna se ut. Mm. Finns det någonting där man kan hämta? Egentligen är jag, trots den där titeln jag blev föreslagen för, nog sämst lämpad för det. Men jag kan ändå, jag spånar lite. När jag tänker just att väldigt mycket byggprocesser kan ju vara inte särskilt öppna för civilsamhället eller för medborgare. Och det tycker jag är ganska, ja, det är rätt onödigt att det är utformat så. Det finns liksom en ängslighet att ta in synpunkter, och självklart det kan inte bli liksom så här, folkomröstning för eller emot säg köpcentrum i ett område, utan det krävs väl liksom en typ av intensitet i den kunskap som samlas in utifrån, inte liksom stoppa upp ett finger i luften. Men jag tror just att en liksom ingång till det här är ju faktiskt den aktivism som finns för bostäder, men också på gräsrotsnivå i olika bostadsområden i Stockholm idag. Alltså om det, oavsett om det är hur megafonen i Husby försöker få sina medlemmar att gå med i Hyresgästföreningen för att liksom sätta sig in i bara sina rättigheter överhuvudtaget, eller om det är att driva kampanj för en kommunal folkomröstning om hur man ska hantera allmännyttan. Ja, det jag kan lägga till det, att jag skulle väl också... Idag har vi ju en femtedel av bostäderna i Sverige ägs ju av allmännyttan. Jag tycker det vore väldigt olyckligt om vi släpper fler av dem. Jag skulle snarare vilja säga att vi hade fler av dem. För att det är i mitt tycke självändamål med ett varierat bestånd av bostäder. Och ska man kunna leva upp till liksom, ja, igen, den nu flera gånger citerade andra kapitlet i regeringsformen, första paragraf, så att bostäder inte är en handelsvara utan en rättighet, då måste ju, om det åligger kommunerna, då måste man ha någonting att kunna erbjuda det med. Man skulle ju kunna gå runt det med liksom att skapa en viss typ av bostadsbidragssystem som såg lite annorlunda ut än idag, men vi kommer inte ifrån att vi måste på något sätt gemensamt möjliggöra boendeplatser. Det behöver inte betyda liksom, det var inte ett inlägg för planekonomi på något sätt, för att det går, det kan så här byggföretag göra, men man måste också rucka på att
det är så svårt för andra än idag. Ja, ett fyrtal, eller fyra stora byggkoncerner att forma beståndet av bostäder. Kristina, du nickar. Vill du lägga till någonting? Jag håller med. Okej. Jag tänkte att vi skulle kunna samtala kring det Nathan lyfter nu, ifall ni vill. Och att vi även släpper in frågor från publiken nu. Ifall det är någon som har någonting de undrar över eller skulle vilja rikta mot någon av gästerna eller kanske alla gästerna. Ja, vi har faktiskt till och med en fråga. Vad kul. Men är det någon som spontant vill? Ja, Amanda. Jag tänker på det här just som du nämnde om kunskap. Alltså det är någonting som vi jobbar mycket med, att försöka informera speciellt unga människor om hur läget ser ut och hur man kan påverka sitt närområde eller vad är en samrådsprocess. Och det blir ju mycket en så här kulturell fråga, så det är många som inte känner till ens vad Boverket är. Vi kanske liksom har kommit, vet, men alltså att hur byggregler, eller man vet inte hur systemet fungerar. Det är många som inte vet att man ska liksom ställa sina barn i bostadskö. Alltså, så här, jag vet inte, mina föräldrar visste inte vad SKB var. Liksom, eller, så här. Så att det handlar mycket om just när, alltså att göra bostadsfrågan mer lättillgänglig för alla typer av människor. Och som sagt, som du också sa, det ser så himla olika ut. Nu det är det väldigt Stockholmsfixerat, men ja. I Malmö är det en annan typ av situation, men det där är ju också bostadsbrist. Mm. Tack. Jag heter Louise Lindström och jag sitter med i bostadsbolagens råd för funktionshinderfrågor. På förekommande anledning har jag blivit intresserad av sådana saker. Jag är kreatör till professionen och i de här sammanhangen när det gäller funktionshinder så brukar vi säga att om man gör det praktiskt för människor med funktionshinder så blir det mer eller mindre per automatik praktiskt också för alla andra. Sådana saker som mått, till exempel dörrbredder och annat sådant som gör att man kan komma till och från. Det var någon av talarna här som nämnde någonting om tillgänglighet. Och jag tänker på de här byggmodulerna som man då börjar med någonstans på markytan. Och då kommer genast min fråga, finns det då bostäder i den här formen för studenter också? För det har varit mycket tal om att studentbostäder skulle inte behöva vara tillgängliga. Och man ber, och även när det gäller vanligt byggande, om undantagstillstånd så att säga, så att man ska slippa bygga tillgängligt av olika anledningar. Och nu undrar jag, har ni några synpunkter på om det blir dyrare eller billigare eller egalt om man bygger tillgängligt eller inte? Och då kan man ju se vad är tillgängligt, men det finns ju vissa kriterier för det i regelverket i PBL, plan- och byggnadslagen. Tack för en väldigt intressant fråga. Ola, du vill besvara. En viktig sak att komma ihåg är att om man tar då Stockholm som exempel, så har ju, spelar inte byggkostnaden någon roll. Att bostäders pris sätts inte av vad det kostar att tillverka dem, utan det sätts ju av bristen på bostäder. Så att det enda sättet att få ner priset på bostäder är att bygga så mycket så att bristsituationen försvinner. Mm. Så att det här liksom att inrikta sig på att bygga billigare och enklare, i dagens läge så ger ju det större vinster till bostadsbolagen, ingenting annat. Mm. Ja, Amanda. Jag kan svara lite kort på det där. Vi har i alla fall valt att bygga fullt ut tillgängligt, och jag tycker att det, den här diskussionen som har varit är kanske lite speciellt när det handlar om att man ska trycka ner alla lägenheter så att de är så minimalt små och sådär. Det kanske inte är riktigt där skon klämmer, och om man ändå kommer så långt som att man svetter spaden i jorden, så är det väl bättre att man bygger något som både går att bo i och bo tillgängligt i. Sen tycker jag att det är bra att man ser över reglerna för det befintliga beståndet, där kanske inte allting längst upp på vinden och så nödvändigtvis behöver vara fullt ut tillgängligt. Men ja.
Nej, det har ju, precis som du sa, det har varit en väldigt stark trend, och speciellt när man börjar prata om så här yteffektiva bostäder och bygga billigt för studenter och sådär. Det har ju varit liksom en stark trend bland byggherrar också, beklagar sig över hur dyrt det är att bygga tillgängligt och hur mycket de förlorar pengar och sådär. Och samtidigt kan man ju vända på det och säga, om vår generation då, om vi ska börja bygga otillgängligt, sen när vi är där liksom, eller spelar ingen roll, då kommer vi få betala renoveringen, så det kommer bli dyrare i slutändan. Så. Sen tycker jag väl av bostad.nu som organisation att allting ska vara 100% tillgängligt som byggs. Att man ska ha rätt att kunna ta emot vänner och familj och bo tillgängligt. Jag tänkte på specifikt med Stockholm då. Om jag lite apropå det som Ola sa nu. Jag upplever att det finns en så här flera konkurrerande nostalgier, eller om man så vill konservatismer, som inte följer någon liksom ganska, det finns ingen riktig politisk logik i det, men det finns ett tabu om så här social housing som utav prestige själv, Sverige ska inte hålla på med det. Annan konservatism säger vi ska inte bygga högt för att så här, men liksom, ja, men skylinen ska se ut si eller så, eller ja. Andra som tycker att så här, ja, det finns de som absolut emot marknadshyror, och jag är i och för sig emot att vi ska låta dem dominera, men jag menar att alla de här handlar, tycker jag, väldigt mycket om så här, mer av någon typ av självbild kopplad till bostadssituationen snarare än en genomlysning av problemen eller liksom vilka avvägningar som måste göras, och det tycker jag är en så enorm låsning. Jag kan presentera de argument som jag tycker är väldigt bra mot just de här sakerna. För det första, det här med social housing. I välfärdssystemet ser ju lite annorlunda ut i olika länder. Men i Sverige så har vi en generell välfärd som bygger på att även rika människor får subventionerade dagisplatser, till exempel. Och så har det varit i bostadspolitiken också. Den har ju varit, som jag har förstått, den utgått ifrån att den som hyr sin bostad, den hyresmarknaden ska vara reglerad. Så att liksom, för den, där är de som är mest utsatta. Däremot om man köper sin bostad så finns det ju inga regleringar alls för priser, till exempel. Och det där tror jag är en bra princip, därför att det har besparat oss en massa problem som finns ute många andra ställen i Europa där man har haft social housing. Därför att då får man speciella områden som är avsedda för mindre bemedlade, så att de hamnar, det blir en automatisk segregation, de hamnar på vissa ställen, och det är klart att de här bostäderna blir då inte attraktiva för några andra, så att det här, om man skulle införa det systemet i Stockholm, vilket ju finns någon som pratar om, precis som du säger, så det man skulle göra var att man möjligen skulle lösa det värsta problemet genom att förvärra det näst värsta problemet, nämligen segregationen, som ju naturligtvis blir mycket värre om man har social housing. Och istället så tycker jag att man, en mycket bättre lösning är ju att man istället då, för att social housing är då, det bygger på att man subventionerar, att staten eller allmänna på något sätt skjuter till pengar så att man får ner priserna. Istället är det bättre att göra som vi har gjort tidigare i Sverige och ge de pengarna i bidrag till de som har sämst möjligheter att efterfråga det som finns på bostadsmarknaden. Så att med hjälp av bidrag så kan man öka deras möjligheter att efterfråga det de vill ha. Sen det här med att bygga högt. Där är det ju så att om man bygger högre än, alltså det går en gräns, man kan diskutera vad den går, om det är 8 eller 10 eller 12 våningar. Men bygger man högre än så, så blir det inte tätare. Och det beror ju på att ett hus som är högt kräver ju utrymme på marken för parkering och så vidare. Man måste ha dagsljus ner till nedersta våningen och så. Så att, det intressanta är att de tätaste städerna i Europa är ju Paris. Som har, där finns det en enda skyskrapa om man räknar bort La Défense. Det är Tour Montparnasse. Man byggde en skyskrapa i mitten på 60-talet, så bestämdes för att det var inget bra, så byggde man inget mer. Men det är den tätaste bebyggda staden i Europa med upp till 40 000 boende per kvadratkilometer. Jaha,
det var jag faktiskt inte medveten om. Där lärde jag mig någonting nytt. Ja, Nathan? Ja, jag tänker just på Paris, så är det ju också, då har de ju för sig med så här, Saint-Denis och Bagnolet har väldigt många så här just hus som är så här, 8 våningar. Liksom. Att man har det i så stora kluster. Vilket, sen, det finns ju, ja, just Paris har jag varit väldigt mycket i och just engagerat mig i boende- eller segregationsfrågor. Men det känns ju samtidigt som att så här, segregationen i Paris handlar massor om arrondissementen och alltså i andra politiska kulturella faktorer än specifikt boendebeståndet. Men det är ja, annan topic. Men ja, nej, jag är också inne på det just att om man ska komma runt snarare än social housing så här, gör alla till aktörer eller möjliga att delta på bostadsmarknaden. Och tar vi igen regeringsformen, envar ska ha utbildning och så vidare. Idag ger vi ju peng, eller vi har pengsystem kring det, eller för den kring vård. Och då är liksom alla intressant. Sen, visst, det görs pengar på vård i välfärd, vinst i välfärden och sånt där. Men idag görs det ju enorma vinster på bostadsbrist. Tänk om det var så att ja, här har ni pengar, ni har, som medborgare har du pengar, du vill flytta dit. Ja, det är upp till ett byggföretag att göra pengar på att du får bo där. Jag skulle nästan vilja fråga eller ställa frågan som lyftes till dig, Kristina, angående tillgänglighet och de här modulerna. Hur tänker ni kring det på Okidoki? Tillgänglighet är ju en självklarhet, så att det är inte så mycket att snacka om egentligen. Vi kompromissar inte med tillgänglighet och vi kompromissar inte med kvalitet heller. Okej, okay. Det låter jättepositivt. Mm. Vi fick ett soundtrack. Var det någon annan som hade en fråga de ville ställa kanske? Ja, där borta finns det. Kommer en mick till dig. Goddag. Leo Kvarsebo, arkitekt. Jag skulle vilja frågasätta lite den här kritiken mot kommunerna. Eller framförallt det som Ola lägger fram. Jag har förstås inte läst den här boken, men min bedömning av bostadspolitiken idag är att egentligen vi konsumenter som ja, driver bostadsfrågan. Att vi ska belåna oss mer och mer för att driva den framåt i och med att kommunerna inte bygger särskilt mycket. Och vad är det inte egentligen på något sätt en bankfråga nästintill? Att, vad, jag uppfattar att det bromsas någon annanstans än hos själva kommunerna. Jag tror att vi har ungefär samma plan och bygglag idag som vi hade när vi byggde miljonprogrammet. Så att, liksom, det har egentligen inte... Själva planprocessen har egentligen inte hindrat oss att bygga 1 miljon bostäder vid en viss tid. Utan det är någonstans finansieringen bakom det. Det vill säga hur staten driver frågan. Eller hur man trycker på från andra håll än från just kommunerna. Jag vet inte om det är förståeligt. Ola? Ja, men det finns ju två skillnader mot... Alltså det som man kan säga att fram till början av 90-talet så hade vi ett bostadssubventionssystem som jag är inte så bra på att redogöra för hur det funkade, men det byggde på räntebidrag. Och när Sveriges ekonomi gick igenom en kris i början på 90-talet så var man tvungen att sanera budgetunderskottet. Och då en av de åtgärder man gjorde var att ta bort den här bostadssubventionerna då, eller räntebidragssystemet. Och man ägnade inte särskilt mycket tanke åt vad konsekvenserna skulle vara. Det var inte det som var i fokus. Men då fanns det inte, då var det inte bostadsbrist på det sätt som det är idag. Men tittar man på bostadsproduktionen så var det ju då föll bostadsproduktionen under befolkningstillväxten i Stockholm. Och sen har det byggts på år för år då sedan 1991. Så att det finns ett ackumulerat underskott. Och
Så det är en skillnad mot miljonprogrammet. Det fanns då ett statligt subventionssystem där staten puttade in pengar i byggandet. Idag plockar ju staten ut pengar i byggandet genom att man har en byggmoms som gör att momser och skatter gör ju att byggsektorn är en intäkt för staten, inte tvärtom. Sen vad det gäller planprocessen, så gjordes ju om 1987. Förut så hade vi en planlag från 1947 som var liksom, den var gjord för att man skulle kunna bygga ut folkhemmet och liksom göra bostaden till en rättighet. Den var skapad med tanke på det. Men då på 80-talet när man började i baksmällan efter miljonprogrammet började fundera på hur man skulle göra, då plockade man fram den nuvarande plan- och bygglagen som i sin ursprungliga form kom 87. Och den har ju inte alls samma fokus på bostadsproduktion för att tillgodose en bostadsbrist, utan den har ju karaktären av en lagstiftning som går ut på att man ska väldigt noga överväga allt nytt som ska byggas. Så att det är två skillnader där som förklarar en del av, en ganska stor del av den situation som vi har hamnat i idag. Mm. Ja, Nathan. Så jag tror bankerna har ju lika mycket intresse av att fler ska kunna ha bostäder som att de kanske lika gärna tjäna pengar på det som att de befintliga bostäderna blir dyrare. Det de inte har råd med, så att säga, det är ju en bostadskris där en massa kapital bara försvinner. Så jag tror bankerna håller väl inte tillbaka någon prisutveckling uppåt om vi tittar på bostadsmarknaden. Men det är inte så superintressant för dem i sig. Det är väl intressant att många lånar snarare än att bubblan spricker. Eller vad ska jag säga. Vanda och sedan Kristina vill svara på frågan. Bara en kort inflik just på tal om banker. Alltså det har ju också hänt väldigt mycket en kulturell skillnad kring bostaden. Förut var det ju... Ja, så sågs det ju mer som en nödvändighet och idag är det ju ett privat problem. Alltså det ligger på individnivå att lösa sin bostad. Det är ju pinsamt om man inte har en skrapat ihop eller om man inte har en bostad fast man kanske har ett fast jobb. Och det hänger ju också ihop med, utifrån ungas perspektiv då, så hänger det ihop med en arbetsmarknad som i princip har hackat sönder de senaste 20 åren. Det finns ju ingen som har en fast, väldigt få i alla fall, som har en fast anställning som kan motsvara. Så det är som på så många olika plan som jag tror att det här hänger ihop. Mm. Tack. Men jag tänkte bara på det här med bankerna och ett projekt som vi håller på med i Vallastaden i Linköping, där vi har ritat en detaljplan med ganska smala fastigheter, alltså små marktilldelningar. Och det där har vi sett att det är svårt, därför att vi har gjort så för att vi tror på att vi vill ha in små aktörer och flera nya aktörer i den här planen. Men det, man märker att det är svårt och att det är svårt att också få lån för att kunna klara det, att kunna klara att bygga. Utan bankerna förlitar sig, eller vårt intryck är att bankerna förlitar sig väldigt mycket på de här stora etablerade byggbolagen. Men vi är väldigt intresserade av små aktörer för att få en mångfald. Tack. Jag tror att vi hinner med en sista fråga, skulle jag precis säga. Tack för det. Ylva Larsson heter jag. Jag hade dels en liten kommentar att vi har ju markanvisat och vi har detaljplaner för ungefär 40 000 lägenheter i Stockholm. Det är andra aktörer som har koll på det. Man bygger inte förrän det är tillräckligt lönsamt helt enkelt. Och bostadssökande är kunder, inte medborgare som ska ha tak över huvudet enligt lagstiftningen. Men det var bara en kommentar. Men jag var lite nyfiken. Ola, du tog upp flera gånger att man skulle göra detaljplaner och sen sälja marken till aktörer som skulle bygga bostäder. Någon annan använde ett annat ord än sälja också, upplåta mark.
Och jag skulle vilja få en liten reflektion där över det här med makten över marken och strukturerna där. Att hur ser ni det, på det? Och sen, är att sälja själva lösningen eller finns det annat? Tack. Ola, vill du besvara det? Eller? Jag kan svara lite grann. Jag tycker också att det är jätteintressant med hur kommunerna upplåter mark och till vilket pris. För där har man ju, om man skulle på något sätt försöka få en mer bostadsmarknad för alla, så är det ju fel, tycker jag, att man först tjänar pengar på den här byggmomsen. Och om vi går från 90-talet då, när man hade räntebidrag, så är vi idag i en situation där man tjänar pengar på byggmoms och där man säljer marken väldigt, väldigt dyrt, och att man kanske markanvisar väldigt stora ytor till bostadsrätter. Och jag jobbar ju med sånt också, och vi bygger till exempel ett hus i norra Djurgårdsstan där den här tomtplätten såldes då utan hus för 22 000 kronor per kvadratmeter eller något sånt. Och det förstår ni ju vad lägenheterna kommer att kosta när det är klart. Och det är ju ändå exploateringskontoret som har bestämt att det ska kosta så mycket. Och så det är ju, man kan inte skylla allt på att byggbolagen är giriga också. Här finns det någon sorts girighet också i hur mycket den här marken i attraktiva delar av Stockholm ska gå för i utpris, så att säga. Jag tänker att det har tagits upp just i andra delar av Europa hur mycket av så här, gemensamt bestånd som man kan realisera kapital genom att sälja ut. Det här är ju liksom det omvända, att realisera kapital genom att skapa, inte ett gemensamt boendebestånd, men man använder i praktiken gemensam egendom då, om vi säger kommunal mark. Vi har ju drivit ett projekt här på eller sen innan det här blev Arkitektur och Designcentrum, som heter Hållbar stad, där just hållbarhetsbegreppet, som rätt mycket har de flesta konnoterar det till ekologi i första hand, men det är ju såklart även fråga om social hållbarhet och ekonomisk hållbarhet och kulturell hållbarhet. Men till exempel just norra Djurgården brukar lyftas fram som så här ekologiskt smashing, många områden där. Men det är ju, som du pekar på, ekonomiskt ohållbart, eller socialt ohållbart då. Och på någon makronivå såklart, så ska vi ha ekologiskt hållbart boende, så bygger det på att alla, eller absolut majoriteten, bor på ett ekologiskt hållbart sätt. Och då måste det alltså vara socialt hållbart. Och det där handlar väl liksom genom kunskap om att samla in den. Och på det ekologiska området så finns det ju så liksom parametrar för sånt här. Det är väl nästan som kravmärkning man kan prata om. Vi har liksom, vi vet vilka toxiner som är farliga och sådär. Men det är ju fortfarande liksom, det är inte som att någon har löst vad som har varit problem och inte problem med miljonprogram till exempel. Eller miljonprogramsområden. Men det är intressant projekt, för att det lyfter verkligen i optimistisk anda olika positiva förslag från liksom alla typer av aktörer. Från Naturskyddsföreningen, Boverket, kommunala eller privata bostadsföretag som alltså presenterar olika lösningar. Men jag blir i jämförelse blir ändå väldigt imponerad av Arkileaks vad det gäller just att dela kunskap. Var det någon annan som ville besvara frågan? En sak som jag tycker är viktig att komma ihåg när man pratar om bostadsbristen i Stockholm, det är det att förutsättningarna för att lösa den är ju ypperliga. Både därför att så väldigt, nästan all byggbar mark ägs av det offentliga. Den är åt sin största delen av kommunerna. Det är inte självklart att det är så. Jag menar, på många håll, i många kommuner utanför Stockholm, även några kommuner i Stockholm, så är marken i privata händer. Men i Stockholms Solna och Sundbyberg så har kommunerna både monopol på att göra planer och de äger i princip all byggbar mark. Så att liksom frågan ligger
helt i kommunens händer. Ja, det var en fråga här framme också. Jag heter Magnus Silvhjelm. Vet ni här var den största urbaniseringen sker i Europa? En utredning har... Det är Sverige. Det finns en utredning som Ann-Marie Freban, landshövding i Örebro, nyss eller håller på med. Och det beror på att det finns ingen sorts dröm, vision eller tanke om hur det här landet ska leva. Vi sitter här i Stockholm. Persson lämnade uppdraget till marknaden 96 att klara bostadsförsörjningen. Han tyckte att det var liksom marknadens som löser kläder och mat och elektronik, radioapparater och tv-apparater. Det borde också bostadsförsörjningen klaras av. Nu har vi ju en ekonomisk strukturell sjuka i att alla våra bostäder ägs inte av oss utan av bankerna. Skall den här drömmen om ett gott hållbart land och stad för den delen fungera, då har det här oligopolet inte visat detta av de fyra stora. Det är väldigt enkelt. Sven-Harry Karlsson får inte låna lika mycket pengar som Peab, Skanska och NCC när han ska bygga. Och han vill visa visioner och spets på ett gott byggande. Staten måste på något sätt gå in och markera och sätta en fot i backen för att leva efter den grundlag som ni alla har citerat. Marknaden klarar inte detta. Det är alldeles uppenbart. Vi kan tillverka Volvobilar, kylskåp, IKEA-möbler, H&M-kläder och mat. Men bostäderna är i en jävla gärdsgårdsserie. Tack. Vill någon kommentera på det? Nej, det är jättesvårt att svara på. Men det kan man ju diskutera också. Det är ju väldigt många som tjänar på att det är en brist. Och det finns ju många goda exempel där kommunen just har använt alla sina verktyg. Och där man har planerat och gjort rätt från början på något sätt. När man har tänkt både vad det gäller stadsrum, stadsplanering eller vilken typ av bostäder man bygger. Men det är som att man nästa gång man ska göra det, då är det så här, hur var det vi... Liksom, vi gör som vi alltid gjort förr. Liksom, ett hus här, en bilväg här. Du vet, det är bara, jag har tyvärr inte svarat på den frågan. Men det känns ju som att man har bevisat flera gånger att det faktiskt går att göra någonting om man lägger ner lite mer tid till att göra, tänka till från början. Jag tänker att alla ni som sitter här har visat att det går att göra någonting om man tänker till innan. Önskar att det lyfts inför valrörelsen också, precis som vi pratade om tidigare, och att det blir en stor fråga. Men nu måste jag tyvärr börja avrunda det här samtalet, för att klockan är nästan 19.30 och det betyder att baren öppnar. Och det är även en paviljong, eller hur, som ska öppnas idag. Nej, tyvärr. Nej. Så har paviljongen blivit aningen försenad. Men då får ni anledning att komma hit igen, tänker jag. 4 juni så inviger vi Arktas paviljong 2014 som kommer att stå längst här nere i trädgården. Men som Judith sa så kan ni ju stanna kvar här ändå. Café Blom är öppet till klockan 9. Ni fick en försmak här av underhållningen tidigare när dörren öppnades där. Det finns DJ, det finns specialpriser i baren. Så stanna gärna kvar. Kanske kan vi gemensamt hitta ännu fler lösningar på bostadskrisen. Jag vill tacka alla er som kom i publiken och alla ni som var med här och bidrag till den här kvällen. Ja, tack så jättemycket. Välkomna tillbaka.